Lars och jag tänkte så här att Gunnar ska få klippa det där bandet tillsammans med Kenneth. Det är bra. Den drog söder om istället. Så det var ett nytt försök att få järnväg hit. De norra stammarna byggdes. Så det gå över Sevalla och ansluta till Västerås på något sätt. Det var heller inte av. En halv kubiksekunder och det tar turbinen när båda går. Och då genererar det cirka 1 miljon kilowattimmar per år. Varav det mesta säljer vi till Mälarenergi i Västerås. Just idag så är ju vattenföringen kanske en 2 kubik. Så det räcker inte att köra fullt. 1920 på en generator upp i bil. Där man hör lite ljud. Men vi ska dra igång den här. Vilka som har klarat det? Ja, det är... Kraft. Alltså, just det, vatten. Någon som kan läsa ut vilket tema vi hade idag för den här vandringen? Ja, det var ju tur. Stort tack för idag.